står vid dörren och ska ut. Vårterminen har tagit slut. Vi har testat alla moves, alla sätt att lära ut. Vi har fått byta perspektiv, foka på allt positivt. Distanserat lite grann och undervisat i gemen, svenska och fysik, samhäll, tyska och kemi, spanska, franska, matte, inso, idrott, sociologi, religion och juridik, filosofi och retorik. Nu har vi satt betyg, nu måste vi få dansa. För hela dom dansar, dansar med dig. Kom hit och dan, de dansar, dansar med mig. Nu tar vi sommar. Dansa med mig. Nu tar vi sommar.